Hej allihopa och vad härligt att se er. Hela rummet fullt av näringslivsfolk. Varmt välkomna till årets sista företagslunch med temat Därför satsar vi i Nyköping. Och vi ska alldeles strax få träffa tre personer som kommer att berätta om just det utifrån sina olika perspektiv. Men först tänkte jag berätta om några små korta nyheter när jag har er samlade. Maria Karlsson heter förresten jag. Jag hälsade på de flesta när ni kom in. Men jag jobbar som näringslivschef här i Nyköping. Och glädjande är att vi rätt nyligen fick siffror för det till och med det tredje kvartalet gällande nyföretagandet här i Nyköping. Och det fortsätter att öka. Vi har nu en siffra på plus 13,3% nyföretagande jämfört med förra året. Och det kan då jämföras mot 3,6% ökning i riket. Jag kan också berätta att Stadshuset fyller 50 år i år. Och det kommer vi uppmärksamma genom att ha ett öppet hus den 7 december. Och är man lite nyfiken på den här ganska häftiga arkitektoniska byggnaden och vill se den mera inifrån och även de delar som man kanske inte alltid kan komma in i så lätt, så är det en bra dag att komma. Det kommer att vara guidade visningar. Man kommer att ha möjlighet att träffa våra lokala politiker och man kommer även att kunna träffa vår nya kommundirektör. Det är nämligen så att Mats Pettersson, vår nya kommundirektör, han börjar nästa vecka. Så han kommer också vara på plats den 7. Jag tänkte också nämna det att det pågår ett arbete just nu med att införa ett parkeringsledningssystem för att förbättra logistiken och miljön i stadskärnan. Och vi vet, eftersom vi följer statistiken, så vet vi att det finns många lediga parkeringsplatser. Men vi vet också att det är inte alltid den upplevelse man har som besökare. Och alla vi som jobbar med kunder på något vis, vi vet ju att det är upplevelsen som räknas. Och då är... Åh, tack! Lite ljus fick vi. Vad trevligt. Och då har vi helt enkelt som plan att genom att införa ett sådant parkeringsledningssystem som finns till exempel i Norrköping, om ni tänker när ni kommer in, så blir man helt enkelt guidad till var det finns platser. Och det som också är väldigt bra är att vi har dialog med några av våra större privata fastighetsägare också i stan, så att vi kan på sikt få till en lösning som är mer genomgripande. Det här ser jag fram emot. Det kommer att ta en liten stund att införa, för planeringen är viktig att få till på ett bra sätt. Men då vet ni att det är på gång. Bra. I och med det så ska vi gå in på dagens tema och dagens gäster. Så först och främst så vill jag välkomna upp på scenen Peter Rinnman, vd och etableringsansvarig på Mogård. Och en varm applåd till dig. Hej Peter. Hej. Ni är som sagt verkligen riktigt varmt välkomna hit till Nyköping. Vi är väldigt nyfikna på, tror jag, många här inne. Lite mer ingående till att börja med vilka ni är och vad det ni gör. Så kan inte du berätta lite? Jo, absolut. Jag fick en fråga om Maria och var med på lunchen här och presentera Mogård och vad vi står för, vilka vi är. Jag tänkte så här, ja men absolut, det vill du jättegärna göra. Och så sa han, du får 8 minuter ungefär. Jaha. Hur kokar man ner 70 års verksamhet till 8 minuter? Men jag tänker så här, att jag skulle vilja visa en liten film som på något sätt ska försöka förmedla lite känslan av Mogårds verksamhet. Mogård är ett företag som jobbar med olika typer av insatser till personer med funktionsnedsättningar. Jag kan vänta lite innan du startar. Och för att ytterligare visa lite på vad det handlar om så tänkte jag utsätta Maria. Ska jag hålla den åt dig? Det kan du få göra. Så tänkte jag utsätta Maria lite här på scen när vi tittar på filmen.
hur det känns att inte vara delaktig när kommunikationen inte fungerar som den ska. Jag kom då. Det blir spännande. Okej, först sätter jag alltså på mig små öronpluggar här. Han blir verkligen heltäckande. Får du ta av dig kanske dina vanliga glasögon, får de här snygga istället. Jag hör tyvärr inte vad du säger. Nej. Det är fritt fram att ta kort, givetvis. Ja, då kan vi rulla filmen. Ja, och nu har ju vi alla i lokalerna delat upplevelsen av filmen och förhoppningsvis fått någon form av känsla med oss från den, utom Maria. Och så ser det ut för många av våra brukare. Kommunikationen och förutsättningar för kommunikation finns inte alltid. Och då behövs vi och den kompetens som vi har på Mogård. Då ska vi se om vi kan få med Maria i samtalet igen. Hej allihop. Det där var ju väldigt spännande upplevelse, måste jag säga. Ja, ja. Det brukar vara det. Jag har provat själv. Blivit utsatt för det på fikarast bland annat. Suttit och fikat och inte haft möjlighet att kunna kommunicera med de andra. Inte vetat vart man har kaffekoppen och så vidare. Och det tar inte många minuter för att man ska få ganska bra förståelse för det, även om det absolut inte går att sätta sig in i hur det skulle vara att ha det ständigt, men det ger en ganska snabb och direkt bild av vilka oerhörda konsekvenser det får i livet om man inte både kan ta in kommunikation och förmedla det som man vill uttrycka till andra. Så. Ja, så det är det Mogård sysslar med. Vi bedriver gruppbostäder. Verksamheten som vi bedriver är kopplad till lagstiftningen LSS, lagen om stöd och service. Och förutom gruppbostäder så är det också daglig sysselsättning i olika former. Ni såg bland annat i filmen här från en av våra verksamheter i Finspång. Det var också där verksamheten startade för 72 år sedan. Där bedriver vi bland annat en handelsträdgård som daglig verksamhet. Så det var därifrån ni såg när de planterade saker. Vi har också en gymnasiesärskola inom vår verksamhet. Och finns idag lokaliserade dels då i Östergötland, Finspång, med ganska mycket verksamhet där. Sen har vi 5 boenden uppe i Enköping med tillhörande dagliga verksamheter också.
Vi har verksamhet nere i Skåne och nu då från och med nästa år också verksamma i Nyköping, vilket vi ser fram emot jättemycket. Verkligen, och det gör ju vi också. Nu vet ju jag inte vad ni redan har tittat på, men en sak som jag har märkt är att det är inte alltid uppenbart för alla att ni har en lite annan typ av LSS-verksamhet än kanske det man tänker på i övrigt. Vilka är era kunder eller vilka är det som vi vet vilka som bor hos er, men hur fungerar placeringar hos er och så? Ja. Jo, det fungerar så här, eftersom den kompetens som vi erbjuder många gånger då handlar om att kunna underlätta kommunikation. Det är personer som många gånger inte har den talade kommunikationen som sin kommunikationsform. Den typen av kompetens saknas många gånger i kommunerna för att det kanske inte är så pass många individer som har just de stödbehoven. Det gör att på våra verksamheter så är det väldigt många olika kommuner som placerar. Så tar man Finspång som ett exempel där vi har totalt ungefär 50 personer som får stöd i olika former, så tror jag att Finspångs kommun har kanske 2 stycken eller någonting sånt som är därifrån. Resterande kommer då från andra kommuner. Och en av anledningarna till att vi då vill etablera verksamhet här i Nyköping, det är ju också att vi vill ju på olika sätt finnas nära där våra kunder finns, där brukarna bor och kanske har vuxit upp. Det är omöjligt för oss att bygga upp det här i alla kommuner, för precis som jag var inne på så är det ganska få individer i varje kommun. Men vi ser också att det finns ett stort behov och en stor efterfrågan av den här typen av insatser i hela Mälardalsområdet. Och då är Nyköping för oss en jättebra plats. Mm. För det är ju just det som är temat för dagen. Nu vet vi vilka ni är. Och nu har du nämnt kanske ett av de huvudsakliga skälen. Men hur tänker ni? Varför etablerar ni er just här? Hur är resonemanget när ni väljer plats? Jo, sen var jag inne på dels givetvis närhet till våra kunder och brukare. Sen tittar vi också på det samarbete som vi har ett jättebehov av med kommunen som vi etablerar oss i. Så vi försäkrade oss i ett tidigt skede om att vi också hade med oss Nyköpings kommun på det här. Och vi har givetvis haft dialog med andra kommuner också. Men det är jätteviktigt för oss att det finns en kommun som välkomnar oss och vår verksamhet. Ser det positiva i vad det kan tillföra för kommunen på många olika sätt. Sen är det givetvis viktigt, vi är ett kompetensföretag, helt beroende av att både anställa rätt kompetens, rätt individer. Vi jobbar extremt mycket med utbildning internt i våra verksamheter, för den typ av kompetens vi söker, den finns inte. Och det spelar ingen roll om det här eller någon annanstans. Vi har jättestora behov av att utbilda internt hos oss. Sen kan man givetvis på olika sätt jobba med att personerna som kommer till oss ska ha med sig så mycket bra saker som möjligt när man kommer in, så att säga. Men vi har väldigt stora behov att också utbilda internt. Så kompetensförsörjningsfrågan är givetvis en jätteviktig faktor. Och då handlar det om samarbeten med utbildningsväsendet. Vi har väldigt gott samarbete där vi då tittar på olika typer av eftergymnasiala utbildningar, vuxenutbildningar, och där vi nu i vår kommer dra igång utbildning där vi är med och formar innehållet också för att kunna säkra den kompetens som vi har behov av i våra verksamheter. Härligt. Och om vi då går vidare och blickar lite framåt, vad är det som ni planerar att göra i Nyköping? Hur ser framtiden ut för Mågård och vad innebär det för Nyköping? Ja, vi har tecknat hyresavtal för 4 nya gruppbostäder. Vi räknar med att 2 av dem är på plats under 2020. Och därtill så kommer ju också sen då daglig verksamhet för de här personerna.
På sikt så räknar vi väl med i storleksordningen fem gruppbostäder och daglig verksamhet i det som vi ser idag. Sen är det klart att finns det en fortsatt efterfrågan och behov så är ju inte det något tak på något sätt. Men i storleksordningen fem nya boenden är det vi ser framför oss. Och det innebär, om man ska prata arbetstillfällen, någonstans i runda slängar 100 nya arbetstillfällen i kommunen. Det är häftigt, eller hur? Ja. Och du har varit inne på det lite grann, men just det här med typ av kompetenser och att ni behöver göra ganska stor del av utbildningen själva. Men om du ändå skulle bara ge dig på och beskriva lite grann en profil, vad ni, kanske sitter folk här som har någon släkting eller någonting. Vad är det för personer ni letar efter? Ja, dels har vi behov av personer som jobbar lite mer övergripande över verksamheterna här i Nyköping. Det kan vara sjuksköterskekompetens, arbetsterapeut, specialpedagoger, enhetschefer på boendena. Och sen när det gäller personal på boendena så är det ju dels gymnasial utbildning i form av undersköterska eller andra typer av omsorgsinriktningar. Det är eftergymnasial utbildning i form av stödpedagogutbildning som jag vet finns här i Nyköping som vi ser jättepositivt på. Och sen så är det också olika typer av vuxenutbildningar som jag nämnde tidigare som vi också är med och formar innehållet på. Där vi också ser att vi kan säkra en form av grundkompetens som vi sen då kan komplettera med utbildning inom exempelvis teckenspråk, taktil kommunikation och så vidare. Vad bra. Tack så jättemycket Peter för den här genomgången. Jag ber dig just stanna kvar, men en applåd till dig. Och då så ska vi gå vidare och bjuda upp nästa gäst här. Och det är Andreas Claesson som är kontorsansvarig här i Nyköping på IT-bolaget Concede. Yes. Välkommen. Tack så mycket. Ja, nu är vi ju precis lika nyfikna som vi var på Mogård. Du får berätta lite grann. Vilka är ni? Ja, jag har ingen slide. Vi är lite yngre företag än vad Mogård är. Vi firar 20 år nästa år. Etablerades i Vetlanda 2000 av två herrar, Peter Helgen och Henrik Sandell, som fortfarande är verksamma i bolaget. Vi är idag 960 anställda på 19 orter. Nyköping är inte det senaste tillskottet i familjen, utan vi har etablerats även på i Borås efter det. Och tittar även på andra etableringar efter årsskiftet i Sverige och Norden. Och har gått från 300 anställda för 3 år sedan och nu närmar oss 1000. Så det är en kraftig expansion. Då, väldigt expansivt. Och vad vi jobbar med, IT-konsultbolag i botten, så systemutveckling och projekt och förvaltning av system. Men sen har vi lagt till de senaste åren liksom digital kommunikation och kommunikation och marknadsbyrå, kan man säga, ett ben där vi hjälper till med allt ifrån varumärkesstrategier, kundresor, reklamfilm, tryckt och digital marknadsföring som ett led i att ha följa kunden på hela resan, man säger så. Här i Nyköping så jobbar vi med systemutveckling främst inom webb och applikationsutveckling, kan man säga, just nu. Bra, då har vi en lite mer ordentlig bild av Concede. Ni har ju redan kommit igång med verksamheten här i Nyköping. Men ja, om vi ändå tänker tillbaka på själva beslutet. Vad är det som ledde till att ni väljer att etablera här? Vilka parametrar är det som avgjorde det? Det var några stycken. Till att börja med så hade vi redan kunder här i Nyköping och närområdet då, som vi jobbar med idag. Då. Så det var ju en anledning att vi skulle komma närmare våra kunder. Sen så är ju Nyköpingen ligger strategiskt mellan Stockholm och Norrköping, Linköping, och där vi har kontor idag. Så att kunna liksom
hjälpa till de, ja, verka mellan de storstadsregionerna var andra anledningen. Och sen just som Nyköpings position och Nyköping som tillväxtstad är väldigt intressant. Det händer väldigt mycket här. Vi hoppas att det blir en höghastighetsjärnväg. Vi hoppas att flera större bolag etablerar sig i Nyköping. Och att så att det är en väldigt intressant stad. Det händer mycket. Bra. Vi håller med, eller hur? Ja. Och om vi som sagt konstaterar att ni är på plats. Du är här och ni har kommit igång. Men hur ser era ambitioner ut för Nyköping? Vad tänker ni? Behovet är just nu väldigt enormt. Alltså vi får tacka nej till väldigt mycket. Och vi ser väl på en fortsatt tillväxt framåt här i Nyköping. Och vi siktar ju mot att idag är vi 20 anställda. Vi siktar mot att vara 40 inom ett par år. Det är en utmaning som vi alla lider av som jobbar inom IT här i Nyköping. I Sverige får jag kanske i Sverige tillägga. Också. Ja, precis. Exakt. Så det är väl vårt mål att växa mot 40 anställda då, och gärna mer. För att, ja. Så det är snarare utmaningen är snarare på kompetensförsörjningssidan än på jobbsidan? Är det så? Ja, så är det. Så är det. Och där jobbar vi väldigt mycket bara för liksom hur vi jobbar för att liksom dra vårt strå till stacken. Dels så är jag själv engagerad lokalt för att ta fram en utbildning inom systemutveckling här som vi hoppas på att vi kan få igenom. I så fall skulle den starta nästa år med examination om 3 år. Vi är ute och föreläser mycket på skolor, gymnasieskolor. Det är någonting som jag hoppas kunna få möjligheten att göra här i Nyköping. Just om IT-branschen, konsultyrket, systemutveckling för att locka skapa intresse ute i skolor. Vi startar ett trainee-program nästa år. Inte lokalt här, men i Stockholm och Göteborg. Där man kan skola in sig i konsultyrket. Och man får en utbildning på 1,5 år. Så, och man blir involverad i verkliga projekt. Och en kortare, snabbare väg in i yrkeslivet. Då. Så att, några grejer som vi gör för att dra åt oss kompetens. Då. Ja. Häftigt. Och det jag tycker är roligt också är att ni direkt engagerade er i IT-klustret, det lokala IT-klustret. Så att ni kastar er in. Ja, för mig personligen så var det en självklarhet som Nyköpings grabb så att engagera mig så där. Och för bolaget Concido så är det ju också en självklarhet att vara med och bidra till att sätta Nyköping på IT-kartan då. Att locka folk att flytta hit. Man behöver inte jobba i Stockholm för att jobba med IT. Få bolag att bli intresserade för Nyköping för att det finns väldigt mycket kompetens här som man kan ta nytta av. Mm. Härligt. Mm. Som sagt, ni är otroligt välkomna hit. Ni också. Och vi kommer tillbaka till dig också alldeles strax. Och då kommer vi till... Tack, Andreas. Då kommer vi till den tredje exemplet på... aktörer som investerar och satsar i Nyköping. Och det är Johanna Ondberg från Klövern som är här. Ja, härligt. Hej! Och ni är ju sedan väldigt länge väldigt rotade här i Nyköping. Ni är ju en av dem som vi verkligen känner har varit med och utvecklat Nyköping länge. Men vi tyckte att det är nästan ännu mer intressant att höra just kopplat till fastighetsutveckling, hur ni då ser, för ni har både, ni kan lägga liksom ett perspektiv på, ni känner staden och ni väljer att göra en väldigt stor investering i Nyköping. Men för att sätta ändå det här lite i sammanhang så vill vi jättegärna att du också berättar lite grann om er. Sätter Nyköping i sammanhang i er stora koncern? Ja, det ska jag absolut göra. Ser ni allihopa? Jag kan ställa mig lite åt sidan. Sen ni kommer igång. Klövernstad känns jättekonstigt att stå och lyssna sig själv rakt i örat. Klövern startade ju faktiskt i Nyköping för väldigt, väldigt länge sedan. Jag själv har jobbat på Klövern i 15 år. Jag har aldrig jobbat någon annanstans. Så det är väldigt gott betyg. Det är superkul att jobba på Klövern. Vi kan bläddra lite, va? Ja, du ska få den själv. Vilken lyx. Tack.
här är, det känns som att jag står i vägen. Här är Klövern idag, november 2019. Vi finns i Sverige, i Köpenhamn och i New York faktiskt. Klövern har ungefär 400 fastigheter. 3 miljoner kvadratmeter, det är många kvadratmeter att ta hand om. Ännu mer personer att ta hand om som finns på de här kvadratmeterna, för det är faktiskt det som är det viktigaste. Vi har 5 000 hyresgäster. På Klövern har vi idag 300 medarbetare och vi finns på 12 affärsenheter. Och det är ju då i Stockholm, i Köpenhamn och även på Manhattan i New York. Vi har ett huvudkontor i Nyköping och ett i Stockholm. De flesta sitter faktiskt på vårt huvudkontor här i Nyköping. Affärsenheten då i Nyköping som jag jobbar på. Vi är 9 medarbetare. Vi har egen personal i alla led. Det är något som är viktigt för Klövern. Att vi ska kunna marknaden, kunna staden där vi finns. Vi har ungefär 125 000 kvadratmeter i Nyköping. Fördelat på 30 fastigheter. Vi är, har 380 hyresgäster i Nyköping. Och vi har sedan drygt ett år tillbaka ett nytt kontor på Spelhagsvägen 13. Ligger vid småbåtshamnen i Spelhagen. Så att vi gillar besök. Kom ner. Kom in. Vi fikar klockan 9 varje morgon. Det är bara att dyka upp om ni vill höra någonting mer. Vårt huvudkontor då, i Nyköping, där sitter 35 medarbetare. Där har vi ekonomi, fastighetsekonomi, marknad, HR, hyresadministration och IT. Några från huvudkontoret sitter i Gamla stan i Stockholm. De flesta sitter här. Här är en bild på Rutger Arnhult, vår vd, under invigningen förra året av vårt nya huvudkontor. Just det. Nu vill jag ha en fråga, Maria. Ja. Nu vill vi gå vidare. Ja. Då, som sagt, är ni ju, du här speciellt idag för att ni står inför en väldigt stor satsning. Ni ska egentligen skapa ett helt nytt kvarter. Och vi är ju jättenyfikna, även om det har liksom skrivits lite om det i tidningen och så. Men nu har vi förstahandsinformation och fräsch information. Vad är det ni ska göra? Jag spoilade lite här, men här kommer det. Det här är väl en tanke på hur vi vill att det ska se ut en del av området när det är klart. Vi pratar ju om Västra kajen, nere i hamnen i Nyköping. Tegelbygglanden där, den känner ni säkert igen. Den finns idag. Och den är väldigt fin och vi kan göra någonting bra av den, så den vill vi behålla. Och sen husen ni ser till höger, det är nya hus som vi vill bygga, bostäder. Totalt så är det 450 bostäder vi vill bygga. Och vi har en kostnad på ungefär 1,5 miljard för att bygga de här som Klövern faktiskt vill satsa i Nyköping. Och vi har ju... Häftigt. Ja, det är ju jättehäftigt. Så vi i Nyköping och i Kista faktiskt är de orter vi har kommit längst med bostadsutvecklingen. Så vi hoppas att vi snart är igång och bygger här i Nyköping. Det skulle vara jättekul. Det här är ju en väldigt, väldigt vacker plats. Hamnen. Så vi tror ju att det finns en jättestor efterfrågan på att faktiskt bo här. Och någonting som skiljer Klövern från andra bostadsutvecklare som vi tycker är en fördel som vi har. Är ju att vi utvecklar gärna bostäder på... I stadsdelar och orter där vi redan är starka på lokaler. Och det gör ju att vi faktiskt kan öka attraktiviteten ytterligare på de stadsdelarna vi har. Genom att faktiskt bygga även bostäder. Vi tror att en stadsdel blir bättre om man faktiskt både kan bo, jobba och uppleva inom samma stadsdel. Så vi bygger gärna bostäder där vi redan har lokaler. Och det här är ju även... gör det ju väldigt viktigt för oss att göra en riktigt snygg och bra stadsdel. För vi kommer ju finnas kvar i den här stadsdelen. Vi bygger inte husen och sen lämnar, utan vi kommer faktiskt finnas kvar i den här stadsdelen. Och vi kommer ha våra kunder i den här stadsdelen kvar, inte minst. Så att för oss är det super, super viktigt att det här blir en riktigt trevlig och bra stadsdel. Så det ni ser för är en mix av bostäder, av kontor och lite verksamheter? Ja, precis. Ja. Lite verksamheter och verksamheterna, de byggnaderna kommer vi fortfarande behålla och förvalta. Så att det är av yttersta vikt att det blir trevliga områden. Och det är viktigt för Nyköping också. Det här är en plats som ska vara för hela Nyköping, inte bara de som bor.
Härligt, då vet vi lite mer, hörrni. Om vi som sagt nu vet att den här jättesatsningen gör ni. Men du som sagt har ju en bas här och vet också hur ni resonerar för framtiden. Mm. Hur ser ni på Nyköping? Vad tänker ni? Vi ser starkt. Får jag dra en ben till? Ja. Nu är jag ändå på tråden. Kör på det. Jag kom på, jag har en till. Jag tänker alla kanske inte är helt med på vilket område vi pratar om. Så vi har gjort lite klipp och klistra på morgonen. Inte supersnyggt, men man ser i alla fall vad det är. Här har vi ju hamnen i Nyköping och vi har museet, det gråa där. Så det område vi pratar om, det som är inringat i rött. Det här magasinet är det som man såg på bilden, som vi gärna sparar och har verksamheter i. Och övrigt i området så vill vi bygga bostäder. Och här uppe så ser ni hur vi tänker oss kvartersindelningen när området är klart och utbyggt. Så bilden man såg tidigare i tagen någonstans härifrån, när man ser magasinet och de där tre kajhusen, men det är betydligt mycket mer som ska byggas än så. När man ser den bilden, då inser man hur stor yta det här är. Ja, det är stort. Ja. Ja. Och det är viktigt också att den här kajen kan bli väldigt trevlig och fin. Kajen idag på båda sidor av hamnen är ju supertrevlig, men vi vill fortsätta bygga kajen runt hörnet så att det blir liksom en plats för hela Nyköping att vara på. Mer tillgängligt. Härligt, va? En applåd för det. Ja, gärna. Kan jag en snabb fråga. Ja. Vi håller på med ett väldigt stort arbete som har pågått väldigt länge ihop med kommunen och de konsulter vi har valt att prata med. Och vi har ett förslag, ett nytt förslag som inte, jag kan inte säga så mycket, men vi har jobbat med både utformning, hushöjder och struktur, och det har vi gjort i samarbete med kommunen. Så att nu har vi ett förslag som i alla fall vi är väldigt nöjda med, och vi tror det blir ett jättefint område, och vi är väldigt måna om att det här ska bli någonting som hela Nyköping tycker väldigt mycket om. Så jag hoppas att så du kan komma tillbaka lite längre fram. Jag hoppas det. Uppdatera oss. Ja. Bra, Johanna, men då är jag ändå nyfiken här. Hur ser ni på Nyköping? Hur tänker Klövern till kopplat till Nyköping? Ungefär samma fråga som jag har ställt till övriga. Men Klövern är ju viktigt för Nyköping. Vi startade ju Nyköping, men Klövern uppfyller ju alla kriterier för att vara, eller Nyköping uppfyller alla kriterier för att vara Klövern ort. Stan mår bra, stan växer, företagen mår bra. Vi har haft en jättefin utveckling i Nyköping. Så att, och bara att vi ska satsa så här mycket pengar i Nyköping är ju ett tecken på att Klövern har fullt förtroende för Nyköping och tror att Nyköping kommer utvecklas jättestarkt. Härligt. Då ska vi alldeles strax avsluta, men jag tänkte bjuda upp er tillbaka här, för jag har faktiskt en liten så här sista fråga till er alla där, som inte är helt enkel men ändå spännande att höra vad ni säger. För att om ni nu alla tre hade en varsin kristallkula och spannade in i den lite granna och vi hoppade 15 år framåt i tiden, har ni lust att säga någonting som ni tänker på, som ni tror har hänt eller sticker ut, eller en tanke? Vad tänker vi på om 15 år i Nyköping? Vad spanar ni? Dagens spaning. Nej, men jag tänker så här, att det är ganska svårt att blunda för de stora infrastruktursatsningar som ligger framför i Nyköping, med både Ostlänk och utveckling av Skavsta som flygplats. Den förhoppning man kan ha är väl också, om man ska se det ur lite större perspektiv, att det som sker inom flygindustrin utifrån miljöperspektiv och annat också, är att man om 15 år har kommit längre vad gäller de frågorna, och att både tåget och flyget är miljövänligt. Mm.
Jag kan väl bara hoppas, jag fyller på lite där, jag håller med när du säger om kommunikation mellan städer. Jag hoppas att vi är ännu närmare Stockholm, ännu närmare Linköping, Norrköping när det gäller kommunikation. Att vi, jag hoppas att fler företag har etablerat sig i Nyköping och jag hoppas att vi fortsätter att ha den tillväxt som vi har haft här i Nyköping framåt och att vi fortsätter växa. Så att, ja. Härligt. Hoppas mycket. Men. Johanna? Ja, jag själv har bott i Nyköping i 15 år. Och det har ju hänt galet mycket på de här 15 åren. Och vi hoppas väl och tror att det kommer hända minst lika mycket mer de kommande 15 år. Att vi kommer växa och bli större och må bra känns inte som något tvivel. Frågan är väl egentligen bara hur fort går det och hur många blir vi. Men att det känns positivt, det gör det alla gånger. Och ni är här och ni bidrar till det. Så stort tack till er och tack för idag. Då avslutar vi dagen och ja, nu har Peter något. Jag tänkte bara att jag skulle passa på när jag ändå står här och har så mycket företagare samlade. Som jag nämnde så har vi ju 4 stycken etableringar som vi har tecknat avtal för. Och jag nämnde 5. Så är det så att det är någon som på något sätt ser att man skulle kunna bidra till vår 5:e etablering så får man jättegärna ta kontakt med mig. Yes. Om man sitter på lite mark till exempel. Mm. Som exempel. Ja, som exempel. Då fick vi en liten sån kontaktavslutning. Tack för idag allihopa och trevlig advent.